Då vill jag hälsa dig mycket varmt välkommen till 30 minuter med Trosgnistan. Mitt namn är David Uveskog och jag leder det här programmet ikväll, och jag har en mycket intressant gäst med mig som jag ska försöka ställa en hel del frågor till. Det är Ferro Mehmedovic. Han har varit med i ett tv-program som vi hade live med Trosgnistan, 2,5 timmars program här under en fredag kväll. Men nu har jag möjlighet att ställa lite mer frågor och få lite mer tid med Ferro. Jag vill säga varmt välkommen återigen till Betelkyrkan i Runemo. Trevligt att vara här. Ferro, vi repeterar lite grann om bara din bakgrund. Du kom hit till Bollnäs vilket år? Det var år 92. Jag kom i augusti. Och varför kom du hit? Ja, alltså jag lämnade kriget i gamla Jugoslavien, lämnade inbördeskriget, var involverad i stridigheter och så vidare. Och så flydde, kom hit bara för att tillfälligt vara i Sverige och åka vidare till USA. Men här i Bollnäs, i Betelkyrkan, blev jag ju frälst. Mm. Jesus mötte mig, förvandlade mitt liv, och så småningom blev jag också gift, och mitt liv blev aldrig densamma igen. Nej. Och här döptes du till Kristus. Och här arbetar du. Fick egentligen en grund här med att predika evangelium och vittna om Jesus. Och du var väldigt aktiv under den här perioden. Och det löste sig till slut med ditt uppehållstillstånd. Men det var en resa som var tuff för dig. Du har en muslimsk bakgrund. Mm. Hur var din muslimska uppväxt? Alltså jag växte upp i gamla Jugoslavien som var ett kommunistiskt land. Mm. Och religionen såg man inte så jättepositivt på. Så att min släkt var inte så väldigt religiös. De hade en bekännelse, traditionellt, kulturellt sett som muslimer. Men de levde inte ute på något vis. Bad aldrig, gick aldrig till moskén. Men sen när kommunismen kollapsade, Jugoslavien började kollapsa och nationalismen började komma upp, så började man också upptäcka sina religiösa rötter. Och det gjorde ortodoxa, det gjorde katolska kristna, och det gjorde också muslimerna. Och det gjorde jag med in i den här processen. Så att under min uppväxt och tonår så var inte jag särskilt mycket muslim. Ingenting. Jag levde som vilken annan ungdom som helst, på fester och vilt liv, kan man säga. Men under några år innan jag då flydde till Sverige så blev jag väldigt involverad i islam och praktiserade det till max. Faktiskt radikaliserade, kan jag säga idag. Ja, för det är ju det som man har läst om, att många av de här som har hamnat i radikala grupper, som även anslutit sig till Al-Qaida eller ISIS. De var inte så där övertygade muslimer från början, utan de var precis som din bakgrund. Men på något sätt så drogs de till de här kretsarna och blev radikaliserade och involverade i då kriget emot väst och så vidare. Kände du dragning åt det hållet också då, menar du? Jag kände dragning. Det var ju en blandning, och jag tror att det är många olika faktorer som leder in i radikalismen. Men bland annat fattigdomen, utanförskapet. Mm. Nationalismen i det här fallet. Jag blev väldigt mycket inspirerad av nationalism. Och då religion. Allt detta sammanblandat leder till att man vill då leva och dö för högre ideal. Mm. I det här fallet för sitt land, för islam. Försvara sig, försvara sitt folk. Mm. Så man drömmer om att dö som martyr i så fall. Men du flydde landet därför att det var krig, och du var militärpolis under en period, och du ville ändå inte bli indragen. Du hade en bror som jobbade på den andra sidan i Kroatien, och du ville inte liksom skjuta dina vänner liksom, eller bekämpa dem. Och så flydde du för att få ett nytt liv. Din tanke var då Amerika först, men du hamnade i Sverige. Och här mötte du en kristen grupp. Det konfrontationen emellan det islamska och det kristna, hur blev den slitningen för dig? Ja, alltså det var ju en ganska jobbig process där innan jag blev, så att säga, kom till en punkt där jag blev fri. Men det var ju väldigt mycket kamp inombords. Det krockade rejält för mig när de talade att Jesus är Guds son, att Jesus dog på korset för mig. Det värmde mitt hjärta att höra att Gud älskade mig, att han hade gått ända upp i korset för mig. Men samtidigt provocerade mig väldigt radikalt, för att
Hur kan Jesus vara Guds son? Hur kan Gud ha en son? Hur kan Gud dö på ett kors? Jag menar, det var ju nonsens för mig. Så det var ju väldigt motsägelsefullt och väldigt mycket strider, inre strid som jag hade. Men samtidigt, Jesus finns ju med i Koranen och i den islamska kontexten. Hur ser man på Jesus inom islam? Absolut, Koranen talar väldigt mycket om Jesus, faktiskt mycket mer än om Mohammed. Men Jesus, Koranens Jesus är inte Guds son, han dör inte på korset för våra synder. Han dör inte alls faktiskt. Så frälsningen sker inte genom korsoffret, utan man frälser sig själv genom att tro och lyda och göra alla handlingar som islam påbjuder. Så att Jesus är en helt annan Jesus. Han är en profet inom Koranen, men Mohammed är den stora, han är den sista profeten. Han är den som kommer med uppenbarelsen. När man då presenterar Jesus som frälsaren, så är det ju en helt annan Jesus som du säger. Och krockar då lite med den här. Men hur ska vi kunna nå muslimerna med vårt vittnesbörd om Jesus? Ska vi börja med att säga att du måste tro på Jesus som Guds son, eller hur vinner man en muslim? Alltså, anledningen varför vi missar varandra i kommunikationen, det är att vi har helt olika utgångspunkter. Jag menar, Bibelns utgångspunkt är att vi är skapta till Guds avbild. Vi har fallit i synd, vi har förlorat relationen, gemenskapen med Gud. Vi är syndare av naturen. Vi är i en syndigt tillstånd. Inte bara att vi syndar, utan vårt tillstånd är syndigt. Alltså, vi har ett avbrott. Så att, och sen kommer lagen, och sen kommer Jesus som frälsaren, frälser oss från detta tillstånd och för oss över till Guds rike och ger oss nytt liv. Islam är inte alls på det sättet. I islam är vi inte skapade enligt som Guds avbilder. Vi har syndat, men lever inte i ett syndigt tillstånd. Och vad vi behöver då i så fall är vägledning. Så vi behöver uppenbarelser, alltså de heliga böckerna. Moses, lag, profeterna, evangeliet. Detta enligt islam då. Så att när vi säger till en muslim, tro på Jesus, han dog för dig, han älskar dig, han vill förvandla ditt liv. Vanligtvis muslimen fattar ingenting. Vad ska han frälsa mig ifrån? På vilket sätt älskar han mig? Vad betyder detta? Så vi missar varandra för vi har helt andra utgångspunkter. Och därför har vi en helt annan slutsats. Så det blir ju miss i kommunikationen. Muslimer som tar sin tro på stort allvar, de ska ju leva ett ganska gott liv. De ska ju dela med sig allmose. De ska väl undvika alkohol och till och med röka och så vidare. De kan gifta sig med fler kvinnor, enligt Koranen förstår jag. Men det tillämpar man väl inte i den västliga delen i alla fall. Men sen har man ju sina grundpelare och så vidare. Du har ju undervisat på högskolan i Örebro om islam. Allt detta gör ju det naturligtvis väldigt svårt för dem att komma loss, som du säger, och ta emot Jesus då. Men det är väl också detta att utanförskapet, islam är ju en identitet som följer med traditioner, familjen, och bryta uppifrån det. Hur svårt är det? Alltså, det finns ju flera nivåer på den här inre konflikten som en muslim möter när han möter budskapet om Jesus eller hon. Och det är ju just detta att det är inte bara det teologiska, doktrinära skillnaderna. Man kanske kan komma fram till en övertygelse rent ifrån historiska fakta, teologiska fakta, att Jesus faktiskt dog på korset. Det är inte så som Koranen säger, att han inte dog. Han faktiskt dog på korset. Så jag kom ju fram personligen till den övertygelsen så småningom, att okej, jag måste erkänna att Jesus dog på korset. Men därifrån till steget att överlåta sig och följa Jesus var ju en helt annan. Och det hade att göra med de djupa band jag hade i familjen. För familjen, klanen, de har ju otrolig grepp om sina medlemmar. Så att bekänna Jesus som sin herre och bli frälst och börja följa honom, det betyder då att man bryter sig loss ut ur detta nätverk av relationer, omsorg, identitet, historia, kultur. Så att man lämnar allt. Och då vet man inte vad man ger sig in på. För att en individualistisk tro, där jag följer Jesus själv,
funkar inte riktigt för muslimerna. Utan då måste man omvända sig till Kristus och till en församlingsgemenskap som, är så, som fungerar som en familj. Ja, då blir det attraktivt och då vågar man ta steget. Det hände med mig. Jag menar, jag mötte en familj i Peterskyrkan. Jag menar, ni var ju där, ni tog hand om mig, jag bodde hos er. Ni gav mig mat, kläder. Ni bad inte bara för mig. Ni övertygade inte bara mig teologiskt, utan ni omfamnade mig och gjorde mig som en medlem i er familj. Och då höll det. Kärleken är det bästa sättet att vinna människor. Faktiskt så. Det finns ju då traditionellt sett, vi säger att vi kristna, vi tänker på korstågen, vi tänker på mycket ont som islam har gjort. Mm. Men de å sin sida, de tänker på mycket ont som de kristna har gjort i historien, hur de har bekämpat dem. Så att det ligger ju då väldigt mycket av alla dessa traditionella tankar. Det är ändå en rörelse som har varit emot oss. Ska jag nu gå över till motståndarsidan så att säga? Precis så. Sen vet jag har ju rest i Turkiet lite med grupper och då förklarar de ju lite grann där hur islam lyckades vinna, för det var ju ett kristet land. Ja, så är det. Men den kristna kyrkan hade blivit så korrumperad och det var pengar och det var förtryck och människor, så man upplevde nästan islam som en befriare. Ja. Har du mött det också? Ja, men alltså jag möter ständigt den här konflikten som historia har fört med sig. Delvis politik, intriger, korruption, splittringar, kyrkostrider, teologiska strider. Det har ju naturligtvis lett till att muslimer ser på kristna som förövare, som våldsamma människor, som förtryckare. Så att bekänna sig till deras Gud blir inte alls enkelt. Så att kunna skilja mellan religionen, kristendomen och Jesus som person. Lyckas vi göra det så har vi kommit någon vart i vårt vittnesbörd mot muslimer. Så att det blir ju just detta, att se distinktionen. Och för mig blev det ju väldigt svårt när jag mötte budskapet om Jesus att urskilja Jesus, evangeliet och det blodbad som jag hade sett på Balkan som utfördes av de som bekände sig som kristna, som faktiskt hade kors på sina mössor när de gick ut och slaktade muslimer. Så att skilja mellan dessa är inte lätt. Men jag har mött en del muslimer som har kommit hit och deras syn på kristna det är ju att de tillåter sig allting. De dricker och de med andra kvinnor och de liksom har en syn på kristna som väldigt tillåtande när det gäller synd och sådär. Och har inte mött kanske då den här evangeliska delen av kristenheten med ett överlåtet Jesusliv, så det blir ju också en annan upplevelse för dem när de möter varma, goda kristna som lever ett gott liv och vill leva ett gott liv och vinna dem för Jesus. Men det är just detta, att återigen särskilja mellan kultur, kristendom eller tradition, kristen tradition och eller kanske bekännelse men utan efterföljelse och faktiskt tro och efterföljelse som vi kallas av Jesus att göra. Men det som du ser är det svåraste för en muslim att ta till sig, det är förhållandet till Jesus, att han skulle vara Guds son och att han också är föremål för vår tillbedjan och bön. Är det så? Man behöver förklara många gånger istället för att börja bara vräka över med en muslim med massa bibliska sanningar, så behöver man kanske börja ställa frågor istället. Vad tror du om oss kristna? Vad tror du om Jesus? Vem är han? Ja, men han är ju profet. Du, när vi säger att Jesus är Guds son, hur tänker du då? Vad tror du då? Vad tänker du då? Ja, men då tänker jag att det är omöjligt, för att Gud kan inte ha sex med Maria och fått en son. Ja, men låt mig förklara då vad vi menar med detta, att Jesus är Guds son. För vi tänker inte så heller. Så får man tillfälle att förklara. Så att det är viktigt att ställa bra frågor. Och sen fått tillfälle förhoppningsvis att svara på och förklara det. Hur hanterade din familj det när de fick veta att du hade blivit kristen? Ja, de hade jättesvårt med det. Det var ju väldigt kallt. Väldigt kallt blev det. Var du utstött? Ja, i det stora hela. Var jag ju väldigt utfryst. Och problematiken var att jag kunde inte åka tillbaka, för det var ju fortfarande problem, krig och så vidare. Men efter många år då som gift med en svenska, som svensk medborgare, så småningom kunde jag åka tillbaka
Men mötte väl liksom kyla. Men vi fortsatte, jag och Anna Maria, min fru. Vi fortsatte åka. Varje år åkte vi dit. Och vi mötte kyla, men vi åkte dit. Vi vräkte över dem kärlek och värme och omsorg. År efter år efter år. Det tog kanske cirka 10-12 år innan de började mjukna upp. Det var väl också detta jag tror du berättade vid något tillfälle då de ändå såg att du blev pastor i deras ögon, präst, kristen präst. Och du. Så de var väl, blev lite stolta över dig också till slut, va? Ja, jag vet inte riktigt. När min bror, en av mina bröder som är väldigt sekulariserad, han blev inte muslims på något vis. Han ringde mig och sa, nu har inte du bara blivit kristen, nu ska du också övertala andra att bli kristna. Så från och med nu så är vi inte bröder längre. Aj då. Ja. Medan andra brodern som faktiskt är praktiserande muslim, väldigt överlåten, superfin och mjuk och god. Med honom fick jag väldigt många samtal. För nu ville han prata med en kristen präst. Så att det varierade i reaktionen. En del, min pappa, han tyckte att han var lite stolt över att jag hade faktiskt kommit någonstans i livet. Så att min pappa så småningom bekände Jesus som sin herre. Faktiskt. Tänk. Han var ju klanens överhuvud, så det var stort. Fantastiskt. Inte med mig, det var någon annan som bad med honom. Fantastiskt. Han vägrade prata med mig om det. Du ledde ju under en period lite resa till Montenegro under din tid som pastor i Hyldeparkkyrkan. Och fick ni vara med och se en del människor bli frälsta där nere också? Det vi gjorde är att jag organiserade resor, missionsresor. I stort sett varje år åkte jag med ett team dit. Och syftet var att samla pastorer och ledare från norra Albanien, från regionen, att inspirera, uppmuntra och tala för församlingsplantering. Inte minst i den stad där jag föddes, som är ju 85-90% muslimer. Så jag ville se en församling växa fram där. Och vi bad och vi åkte dit och vi bad och åkte dit. En gång blev vi arresterade till och med, det var ju en annan historia. Men hur som helst så planterades det en liten cellgrupp. Och vi hade en missionär som understödde henne under många år. Den cellgruppen finns fortfarande idag. Så det är en liten miniförsamling i den här staden idag. Så det var ju väldigt givande år och väldigt givande tid att åka och plantera något nytt i den här miljön. Faktiskt. Sen, du var ju också fängelsepastor under din tid i Malmö, i Hylleparkkyrkan. Där ni hade väldigt mycket olika aktiviteter. Vilken typ av aktivitet? De har skolor och de har hjälpcenter och second hand butiker. Och... Ja, Hylleparkkyrkan är ju en liten organisation. Eller, det är en ganska omfattande arbete för en lokal församling. Det finns på området där så finns det en förskola, en grundskola, finns en folkhögskola och sen finns det ju ett äldreboende och sen två second hand butiker i staden. En omfattande arbete med vuxenutbildning. Så att det är en församling som är väldigt utåtriktad och väldigt involverad i samhället och gör otrolig skillnad. Och där var jag mitt i allt detta då. Du var huvudpastor där under ett antal år, eller? Vi var ett team av pastorer. Jag hade, ska så att säga, ansvar, övergripande ansvar. Vi försökte leda tillsammans så gott vi kunde. Under den här perioden så engagerade du dig också för att möta människor utanför kyrkan. Olika hjälpinsatser, sociala insatser. Men du kom också in på fängelset. Hur kom det sig att du började få öppningar där? Ja, efter mina studier i London, 3 år jag gjorde där, Master of Philosophy, och sen hade jag en tid så att säga ledig i min schema. Och samtidigt så sökte Frikyrkorådet en tjänst för fängelserna, för anstalterna. Då sökte jag det och fick det. Började gå in på de här anstalterna och det var ju fantastiskt bra tid för mig personligen att åka in i de här sammanhangen och möta dessa människor som har gjort ibland hemska saker, men som samtidigt led av ångest och av skuld och av mycket mörker på insidan, bar dem på insidan. Kunna prata med någon som hade tystnadsplikt och tystnadsrätt. Så att det var ju för mig att höra dessa historier, att möta dessa, att se hur Gud förvandlade liv. För mig var det otroligt givande.
Kom du in på häktet också eller var det fängelset mest? Bara en begränsad tid var jag på häktet. Fokuserade mest. Är det de fångarna själv som ber om att få tala med en själavårdare eller är det så att ni söker upp dem när du har en sån tjänst? Det är väl lite både och som anstaltspastor. Man besöker alla och sen finns det alltid någon som vill ha samtal. Och så möter man dem då enskilt. Ja, du möter en del som inte alls vill ha med det kristna att göra? Eller? Ja, men då, jag har ju aldrig mött på någon sorts fiendskap eller så. Utan de som inte vill, de bara hejar och så sköter de sitt. Men däremot finns det alltid de som vill sätta sig ner, dricka kaffe, samtala och en del vill prata även. Om du tänker på den gruppen som var i fängelset i Malmö. En stor del av dem var också sådana som var invandrare till Sverige, nysvenska och hade hamnat i kriminella miljöer på olika sätt. Och många av dem kanske också med muslims bakgrund. Ja, absolut. Absolut. Och det var ju, min bakgrund var ju till stor fördel just i detta. De kunde connecta med mig så att de oftast var helt fascinerade. Att var du rädd någon gång att någon skulle kunna göra dig illa när du gick in i en cell? Nej, inte rädd. Deras ilska riktas mot åt andra håll, inte mot oss pastorer. Vi är ju där för deras skull och de är medvetna om att vi är där för att vi älskar dem och vi bryr oss om dem. Men sen det finns ju säkerhetsprocedurer som man. Men du satt ensam med dem i cellen? Ja, det gjorde jag. Utan övervakning? Ja, utan. Ja, nej, men jag var inte rädd. Någon skulle kunna ha angripit dig om de hade velat? Teoretiskt sett, ja. Men deras hat är ganska stort då emot samhället och människor eller vänder det sig emot dem att de själva tycker att de har misslyckats eller är det detta hatet emot omgivningen som? Alltså det är ju, jag har inte stött på så mycket hat mot samhället även om det finns väldigt mycket frustration över vissa myndigheter och vissa procedurer de har varit utsatta för. Jag har mött mest ångest, mest en känsla av att man har misslyckats i livet, känslan av att deras relationer, deras familjer har gått i spillror. Just det här, vad har jag gjort med mitt liv? Vad håller jag på med? Det här har jag mött. Och antagligen för att det är de som söker och pratar med mig. Känner du att för många utav dem, de är ju experter kanske på att göra historier. Man har ju sett ibland i domstolarna hur man kan ljuga och grejer, men mot dig så har du känslan av att de har varit ärliga och öppna mot dig och lägga korten på bordet så att säga. Ja, men alltså i de flesta fall har det varit så. Äkta samtal på djupet, det har det varit. Och du har fått be för en del också under årens lopp där. Vi har bett ofta tillsammans. Har du någon då kontakt med efteråt nu som du har följt lite vidare genom? Ja, men efteråt de har ju blivit frigivna. Ja. De kom till församlingen, de var fria människor. De hade ju avtjänat sina straff och de kom till församlingen och döpte en och annan. Och kunde se hur de återförenades i sina familjer. De lämnade helt sin kriminella bana och startade egna företag. Och fortfarande idag har jag kontakt med ett par stycken. Jag blir så berörd, Ferro, när jag sitter här tillsammans med dig. Jag döpte dig ju en gång här i kyrkan för 30 år sedan. Ja. Och vad kunde man tänka när man mötte dig på torget med den här flyktinggruppen? Att i framtiden ska det här bli en Herrens tjänare som sin tur ska få vinna många för Guds rike. Och du har gått på Örebro missionsskola, du har varit lärare på deras högskola, du har varit pastor många år. Och sen plötsligt så säger du upp allting och så åker du som missionär till Spanien. Ja. Och där plötsligt kommer du in i motorcykelkretsar. Du är med i en kristen motorcykelgrupp och du har ett kors på ryggen och det heter Juda eller någonting, va? Tribe of Judah. Tribe of Judah. Är det en ganska stor motorcykelgrupp i Spanien det eller? Den har ju börjat med mig. Den fanns inte innan du jag startade den? Ja. Okay. Så att, men den är internationell. Finns i snart 40 år i massa länder. Och jag var ju connectad här i Sverige med de här bröderna. Så att när jag flyttade till Spanien så fortsatte jag då. Och det är klart, i Spanien är ju kusten i alla fall, Medelhavskusten. Man kör ju motorcykel året runt.
så finns ju väldigt många motorcyklister. Mm. Så att i och med att jag ville gärna bekanta mig med spanjorer och lära känna dem, och det var min bön att de skulle lära känna Jesus också. Så att fick jag många vänskap med många motorcyklister. Och så småningom så kom både den ena och den andra och inledde samtal om tron och nu har nyfikenhet och så. Från början hade du väl en BMW, va? En fin, ja, det är en BMW, ja, en äldre motorcykel BMW, ja, precis. En väldigt fin sådan, men ja. När du skulle komma i de här kretsarna, då var det väl mest HD som gällde? Eller? Alltså de här kretsarna åker ju motorcykel, åker Harley Davidson, ja. Så jag fick ta in min BMV och lägga till lite pengar. Vad har du för någon motorcykel nu då? Nu har jag en Harley Davidson, en mindre modell. 1000 kubik eller? Alltså i kubikage, de har ju många kubik, men storleksmässigt är den inte den största. Nej. Men den är ju på 1700 kubik då. Ja, just det. Men det är inte den största modellen. Men när ni möts då, är det liksom kring cyklarna eller prat om det liksom? Och... Ja, alltså motorcykelfolk, de möts kring öl, fest, konserter. Motorcyklar. Får du med din fru upp på cykeln också? Ibland, ja. Faktiskt. Hon litar så pass mycket på mig. Hon... Dina pojkar, du har två pojkar? Ja, jag har två pojkar. Åker de med dig ibland? Ja, de har åkt någon gång. Din yngste grabb var med här på mötet igår. Ja. Och han var intresserad, sa han, utav cyklar, ja, och teknik. Medan din andra grabb studerar på högskola i Göteborg. Ja. Och där är det musik och producera musik som gäller för hans del. De är väldigt olika. Ja. Väldigt lika på ett sätt, väldigt olika på, på hobbyområdet. Vårt program lider mot sitt slut, Ferro. Och vi hade ju haft så mycket vi kunde ha pratat om när det gäller Spanien och konflikten kanske, spänningen emellan de frikyrkliga, den katolska kyrkan. Du spänner över ett vitt fält, men jag vill önska dig Guds rika välsignelse, Ferro, i det arbete du står. Tack. Vi är stolta över att vi har fått vara med i en del av ditt liv och din start på vandringen med Jesus. Tack. Jag önskar dig allt gott och tack din så familj. Mycket. Tack för att du var tack med oss. Tack för den goda grunden jag lade i mitt liv. Tack, Ferro, och Gud välsigna dig. Gud välsigna dig. Amen. Ja, du har fått vara med om ett program ifrån Radio Trosgnistan, 30 minuter med Trosgnistan. Det här programmet skulle ju kunna bli flera serier av program, för vi skulle kunna ha så mycket att kunna intervjua och fråga Ferro om. Men du har fått ett litet smakprov på det, och kanske om något år eller så att han kommer tillbaka hit upp och vi kan göra en fortsättning av programmen här och kan ta upp frågor som rör andra delar av det andliga livet. Tack för att du har varit med, och jag önskar dig Guds rika välsignelse. På återhörande.